Tja bitches, Ebba här. Jag sitter här med min kompis Olivia. Och här kommer CP Lolo in. Kan du vara här? Ja. Olivia, det är i Lolos rum. Ja, just det. Mitt rum, eller säger att det är ditt rum, eller? Nej, vi är i Lolos rum och köper hennes webbkamera. För min webbkamera suger. Mycket. Ja, om ni ser runt min mun så ser ni att jag är mycket vitare där. Det är för att jag äter med den munnen. Oj. Ja. Här har vi en klubba. Åh, vad äckligt! Vet du hur många bakterier det finns på här? Ja, hon säger att det finns bakterier här. Kolla. Ser ni? Ja, här har vi lite mörk choklad. Marble Premium 70%. Kakao. Här är det. Vad äckligt. Det är mörk choklad. Oj, jag vet. Det är så himla äckligt. Så byter tänder henne. För hon borstar inte sina tänder. Skärp dig. Man kan faktiskt få hudcancer av det där. Det var du som tog på mig. Jag tog inte på dig. Igår gjorde du visst det. Ja. Men nu är det kvickt. Nej, exakt. Men inte kvickt. Nej, men jag sa nej till att jag blinkar med ögonen. Ja, vi har precis kommit hem från skolan. Det var aske där. Kom. Nej. Och att det kastar random Du ska sak. inte säga det. Om hon gör det. Nej. Jag var tvungen att ställa mig upp. På magen. Vet du, CP som vanligt. Vadå som vanligt? Fast jag är bäst i långt hår, det är kort hår. Långt. Aj! Jag är hårig som i helvete, din jävla äckel. Jag måste sluta nu, jag ska slå henne. Hej då. Puss puss.